Välkommen till Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen i köket. Där vi idag ska ta och fylla på müsliburken. Vi ska göra hemmagjord müsli. Eller egentligen är det väl granola vi ska göra eftersom det kommer bakas. Så häng på! Det jag gillar med det här receptet är att man tar lite vad man har helt enkelt. Och vad man tycker är gott att ha i müslin. Det enda man ska tänka på det är att mängden gryn och mängden våta ingredienser, vilket är vatten, olja och sirap eller honung i det här fallet, ska vara samma hela tiden för att det ska bli rätt krispighet på det. Men annars nötter och flingor, eller nötter och smaksättning ska jag säga. Go wild and crazy. Frön. Vad man känner och vad man vill ha i. Så jag ska börja med att hacka nötter. Någonstans mellan 2 och 4 deciliter. Jag tänkte ta mandel i det här fallet. Och det blev 2 deciliter. Hackar jag upp det i den storleken man tycker om att ha på nötter. Vill man ha hela nötter i så kan man göra det också. Helt upp till dig själv. Någonting sånt här tycker jag är ganska lagom stora bitar. Har vi ner dem i en stor bunke. Då ska vi ha i pumpafrön. Och det här är egenodlade pumpafrön från Nakenfrö Pumpa. Så, 3 deciliter. Ska sägas att jag gör en dubbelsats också. Men jag lägger receptet för en enkel sats nere i beskrivningen. Vi ska ha solroskärnor. Linfrön. En 2 deciliter ungefär. Sesamfrön. En deciliter. Kokosflingor. Deciliter, så öppnar nästa förpackning också. Där, 2 deciliter. Vi ska i 2 teskedar salt. Och sen ska vi i alla flingor.
Och det jag tänkte ha i det jag har hemma, det är havregryn och rågflingor. Man kan ha i boveteflingor och dinkelflingor. Det enda är att den totala mängden med flingor ska vara rätt. En liter. Och 5 deciliter till. Då har vi lite rågflingor också. När alla de torra ingredienserna är i så är det dags att blanda ihop det hela. Man kan välja också smaksätta om man vill ha kanel eller vaniljpulver eller kardemumma. Jag brukar köra den neutral. Så vi blandar ihop det här innan vi ska i det blöta. De blöta ingredienserna som vi ska i är sirap eller honung om man föredrar det. Jag tar 1,5 deciliter. Här kan man ju bestämma själv sötman. Samma som med grynen, det ska bara vara rätt mängd totalt. 1,5 där ungefär. Sen har vi rapsolja. Samma mängd, 1,5. Och slutligen vatten, 3 deciliter. Och jag har värmt upp det för att det ska lösa sig lite bättre, det här sirapen och oljan. Så rör vi runt det lite. Sen är det bara att hälla över och se till att vi får jämnt distribuerat. Så att alla flingor blir fuktade. Eftersom jag har en torkugn så kommer jag att torka min müsli där i. Har man inte det så går det jättebra med en vanlig ugn på 175 grader. Jag brukar alltid lyckas bränna min müsli när jag kör den i ugnen, så jag är jätteglad över min torkugn. Och då är det bara, och jag har lagt på ett bakplåtspapper för att de inte ska smita igenom gallret. Sen lägger man ett tunt lager bara.
Nu sätter jag igång ugnen på 68 grader i 4 timmar ska den stå här. Och som sagt, gör man det i vanliga ugnen så är det 175 grader och då går det mycket snabbare. Det går kanske en kvart, en halvtimme får man passa ordentligt så att man inte bränner vid det. Men här kör vi igång den på 4 timmar och sen kan vi gå och göra någonting annat samtidigt. Efter 4 timmar i torken så här låter det svalna. Och nu är det dags att sätta till om man vill ha lite torkad frukt. Man kan ta russin eller vad man har. Jag har valt att ta torkade päron, egenodlade och torkade fikon, också egenodlade och torkade, som jag tänkte vi skulle ha i den här müslin. Och sen är det bara att hälla upp i burken så är vi färdiga med det. Men frukt först. Då var müsliburken full igen. Tack för att ni ville hänga på i den här videon, så syns vi nästa. Hej så länge!